Sprätte liksom pengar. Köpte guld Rolex, allt kabbal, etagevåning i Stockholm och liksom... Ja, men det och var ju extremt dramatiskt då. Jag hade en fråga. Och du betalar inte 50 000 spänn utan att få den besvarad. Jag bodde på Martins soffa. You! In the back! Me? Yes, you! Hej, mitt namn är Andreas Gränte. Jag är otroligt glad att vara i den här soffan idag. Jag är en galen visionär och entreprenör som driver en jätterolig grej som heter Strive. Och det är som ett storytell fast för allmänheten där de ska få berätta sina fantastiska berättelser så vi alla kan inspireras och lära av dem. Andreas Gränte från Strive. Ja. Mm. Tack för att jag får vara här. Kul att du har kommit hit. Lite spontant. Lite spontant. Verkligen spontant. Mm. Och jag har ju fått höra mycket i mitt liv att jag är spontan. Mm. Men kanske business hela konceptet. Så det vi vill få fram egentligen och dela med oss av till de som söker efter något mer, de som drömmer efter något mer, de som liksom vill något mer i livet, men som inte riktigt har koll på hur man gör. Eller det är därför du är här. Ja, nej, men alla har ju sin story. Mm. Och man har ju liksom oftast en ganska krokig bana för fram till man tar sig dit man vill liksom. Mm. Och det är det man oftast glömmer, tycker jag, i många, alltså mycket snack och mycket om hur... Och frågan är där om den någon gång blir rak. Det tror jag inte. Nej, men eller hur? Även, det är ju det. Även när man har kommit en bit på vägen så är den nog ganska krokig. Vi brukar säga också att de första åren som entreprenör, då är det som att man har bananskal under fötterna och liksom någon typ av raket på ryggen och så bara åker man runt och har ingen aning vad som händer och man har ingen koll heller. Hur började du? Egentligen började den lilla entreprenör andan ganska tidigt. Men när jag mer organiserat började känna att jag verkligen vill bygga upp någon typ av företag, då var jag nog ändå 20 år, skulle jag säga. Rätt som det så fick jag i alla fall en bok i min hand. Och den hette Tänk rätt, bli framgångsrik. Mm. Och den hette ju inte Tänk fel och misslyckas, utan den hette just Tänk rätt, bli framgångsrik. Och jag var inte den som har läst jättemycket böcker i skolan. Mm. Och han som gav mig den, han var framgångsrik. Och jag valde att börja läsa den. Och där, för det stod så här: om jag bara hade tid. Om jag bara hade pengar. Om jag bara hade bättre förutsättningar. Om jag bara hade kroppen. Eller om jag bara bodde i den staden. Eller om jag bara hade de vännerna. Så satt man och läste allt det där. Och så bara, det är exakt de grejerna jag tänker. Det är exakt det som håller mig bortom att faktiskt våga ta steget och testa något nytt. Mm. Så jag bestämde mig. Jag började med att sälja vitaminer egentligen på min fritid. Jag jobbade jättehårt. Mm. Och sen festade jag jättehårt. Snudd på destruktivt. Så jag började mini-entreprenöra med mitt arbete kvar. Mm. Så jag hade en sidoverksamhet vid sidan av. Och det försiggick ju egentligen i 2-3 år. Mm. Och sen tog jag steget då och sa upp mig och bestämde mig för att bli entreprenör egentligen på heltid då. Små essenser av det jag gör idag fanns redan då. Mm. Men det visste jag inte då. Så att den här... Visst inte vad som var bra och vad som var dåligt? Nej, jag har ingen aning. Utan det är precis som ni började där. Att liksom man hoppar på någon form av bananskal och sen raketer på ryggen. Mm. Och så börjar en väg. Och den vägen skulle jag säga, om jag kan ge tips till någon som lyssnar. Mm. Så är det ganska snabbt att bara egentligen konkretisera en grej med sig själv. Döpa om sig själv till Jag AB. Oavsett om det är så att jag har ett arbete på dagarna eller sådär. Okej, men jag har också något som heter Jag AB. Det ska jag bygga upp till ett företag, verksamhet, entreprenörsresa.
Och tack vare att jag jobbade med att sälja de här vitaminerna så var det väldigt mycket utbildningar kring personlig utveckling och det. Mm. Så jag insåg ganska snabbt att okej, här har jag ett projekt, här har jag ett entreprenörsprojekt. Mm. Om jag blir bättre, om jag blir mer slipad, om jag liksom går i en linje framåt och så får det lite ta den tiden det tar. Mm. Så kommer sannolikt bitar falla på plats på vägen. Mm. Och jag var väldigt rädd för att prata själv inför folk. Mm. Jag var jättebra på att vara pajasen i skolan. Men så blev jag uppsläpad av min mentor då. Han bara sa, gå upp och presentera dig själv och liksom sådär. Jag gick upp och jag fick tung häfta. Jag minns ingenting. Mm. Och det var liksom bara helt svart. Och jag sa förmodligen mitt namn och allt var jättepinsamt. Mm. Men det går ju hand med det vi gör idag. För jag insåg ganska snabbt, desto mer och mer vi jobbar med det, så såg jag, okej, jag är inte bäst på att sälja vitaminerna. Jag är bäst på att arrangera tillställningar. Vi arrangerade event, vi arrangerade resor med det här liksom säljteamet vi var i. Och desto mer jag gjorde det, så blev jag också bättre på att inspirera andra. Och det jag inspirerade andra med, det insåg jag, för jag var ingen duktig talare på scen. Det inspirerade andra med var när jag började berätta sanningen om mig själv. Jag vet inte om någon sett Eminem-filmen. 8 Mile. Det är en ganska häftig sak som händer där mitt i allting. Aldrig sett faktiskt. Okay. Länge sedan, berätta då. Ja, i slutet på 8 Mile så ska han ju rappa mot en annan. De ska battla. Just det. Och den första personen går ju upp då och liksom battla stenhårt mot Eminem och liksom publiken liksom jublar. Och det handlar ju om att såga den andra personen. Det Eminem gör sen, det är att han går upp och sågar sig själv. Han går upp och berättar om alla sina svagheter. Just det. Och det gör ju inte mängden. Och på det sättet han gör det så liksom vinner han den här och han vinner publikens jubel. Den andra har ingenting att såga honom på. Nej, de hade ingenting mer att såga han på. Och så började egentligen min då resa. Och det är ju definitivt grunden till det vi gör idag, vilket jag alldeles strax kan berätta då. Men så började min resa, att jag blev dömd till fängelse för ett brott. Det brottet hade ingenting med att skada andra eller liknande. Jag är en väldigt snäll och god kille. Jag hade snarare med att skada mig själv. Men jag blev dömd till någonting. Det gjorde att min vanliga 8-5 jobb började direkt tänka, och holy moly, vad ska jag säga till dem? Hur ska jag kunna berätta sanningen om det här? Mina businesspartners och min liksom nya lilla sidoverksamhet, vad ska jag säga till dem? Alla kommer hata mig, alla kommer stöta ut mig. Tankarna gick i huvudet. Som tur var så blev den här fängelsestraffet bara en fotboja, vilket ändå gjorde att jag hade innetider. Och när vi skulle ha våra föreläsningar så fick jag planera in liksom, okej, jag måste vara där exakt den tiden, jag måste dra exakt den tiden, jag får inte prata med någon för länge, för då skulle liksom hela den här muren rivas ner och alla skulle få reda på. Jag insåg ganska snabbt, desto närmare och närmare jag kom, det här kommer inte vara hållbart. Så du började berätta liksom? Jag berättade sanningen. Exactly. Och sanningen, det sa en mentor till mig, fortfarande samma mentor som jag hade från början. Jag har haft många, men han sa till mig, sanningen är alltid god nog. Så det blev mitt steg in till att tala och inspirera människor. Jag berättade sanningen och efter det insåg jag, wow, när jag berättar sanningen det är så sitter människor och nickar med. Wow att du sa det. Jag vill föra människor samman. Desto mer är vi inspirerade och motiverade människor, desto mer, för vi försökte hjälpa människor att hitta deras drömmar. När de hittar sin dröm eller sitt mål, då vet de vad de vill göra. Det är bara, ingen drömde ju egentligen om att sälja vitaminer. Alla som är inspirerade och motiverade, de började drömma om att starta sina egna företag och grejer. Och då kände jag liksom, shit, jag är på fel plats. Vi, liksom, det är inte det jag ska göra. Jag ska skapa något annat så att vi kan liksom inspirera och motivera människor. Och när de blir taggade på det de vill göra, då glöder vi det liksom ännu mer. Du har ju begränsat med tid och du har begränsat med tid att då bli skillad på någonting. Ja. Och då är det väldigt mycket bättre att utgå från det man faktiskt tycker är roligt eller man är bra på själv. Ja. Och det tog väldigt, jag känner igen mig så mycket, för jag tog sån tid för mig också att fatta att okej, det här är jag bra på, det här är jag mindre bra på, och då kan jag faktiskt kompensera det genom att samarbeta med folk.
En fråga där på liksom, när du berättar om scenariot att du som hittar det här kallet. Så här. Ja. Känner du nu i efterhand att det var liksom en turning point där? Eller ja. Känner du att det var någon som bara, det var en del i din resa att nå det? Liksom, förstår du min fråga? Jag skulle verkligen säga, jag kan delvis se det som en turning point. För att det var det i mig som person. Och hur jag fick ett helt annan syn på livet. Och just det här med att sanningen är alltid god nog. Mm. Att ägna så mycket tid åt att ibland bör mörka saker. För att alla gör fel. Och ska man göra företag och företagande. Mm. Liksom framförallt om du vill testa en ny produkt. Eller vill skaffa något till marknaden. Det enda du ska göra är att göra fel för att hitta något som är rätt. Mm. Det var en turning point i mitt personliga liv. Mm. Men det var bara ett steg i resan. Jag hade gjort en ny rock bottom. Och jag har gjort 3 rock bottom genom min karriär. Men om vi bara bromsar lite här nu. Rock bottom för dig, vad innebär det? Vad, alltså, när du, okay, du bygger upp ditt liv, du har liksom din verksamhet här, sen handlade det fotbollsbojan, det kanske var din första då? Ja, det var den första rock. Och då var det liksom att det var kände att du hade ingen kontroll över livet, du Nej. Visste inte om någon skulle tycka om dig, ja. Du kände dig liksom ja. Lite låst i dig själv liksom. Ja, exakt så. Rock bottom 2, då hade jag nått en nivå av framgång som faktiskt hade tagit sig över vad jag trodde var möjligt för mig. Och vad var det då? Både ekonomiskt, framförallt ekonomiskt. Och vad var det för nivå för dig då, ekonomiskt liksom? Nej, men då drog jag in ungefär 2 miljoner per år ekonomiskt, vilket var superduper bra. För att det var otroligt bra cashflow varje månad. Jag hade ganska lite kostnader i förhållande till verksamheten. Så att jag bara sprätte liksom pengar. Jag köpte guld Rolex, du vet, allt, kabba, lägenhet på etagevåning i Stockholm. Och liksom hade då, från att jag hade min första rock bottom och liksom insåg, okej, jag har en story, jag kan berätta den, jag kan inspirera människor. Så liksom byggde man det här livet. Så var jakten i den resan. Den första jakten i resan, det var jakten på pengar. Just det. Framgång. Det man trodde var fame. Framgång liksom. Ja. Men fake. Ja, som var, vilket jag delvis inte kan säga till en annan människa att de inte borde göra. Nej. För jag tror inte jag hade fått veta det jag vet idag om det inte vore för det. Exakt. Så jag liksom sprättade på fullt där, jobbade stenhårt, och när jag nådde den där nivån som var över hux flux, så bara okej, okay, men nu då. Då gick allt driv nästan ur mig. Och det gjorde att jag tappade fokus. Jag började grubbla. Jag hamnade liksom i en del situationer, vilket gjorde att jag gjorde fel investeringar. Jag satte pengar på börsen. Jag förlorade liksom över 1 miljon där. Och liksom successivt gick det bort. Och rätt som det var, så var mattan borta. Man brukar säga att man kan bara gå upp eller gå ner. Liksom, och där hamnade jag ner. What goes up must come down. Och så är det. Och det finns inte en aktie i världen eller en enda graf du tittar på som inte går så här. Och det som man behöver bli duktig på, vilket man tror vilket jag är övertygad idag, man lär sig genom erfarenheter, det är att liksom någonstans så är det inte bara. Lär jag mig inte hantera de här, så kan det bli jäkligt dyrt och kostsamt. Och det har det varit för mig delvis. Högmod går före fall. Det betyder inte att jag ser mig själv som en högmodig person. Men delvis så var jag också det. För jag hade ingen respekt för pengarna. Nej, du gjorde det bara för att flasha liksom lite. Ja, och jag var helt säker på att det här kommer aldrig sluta. Det kommer alltid komma in så här mycket pengar. Det kommer bara bli mer. Vilket det inte var. Men så skulle man kunna säga då att du, om man tänker som en termometer, och att du är, säger vi, en 20-gradare vanligtvis, och sen plötsligt så gick temperaturen upp i ditt liv och du kom upp på kanske 28-30 grader. Och vad gör... Vilken definition, vilken mätning, alltså i livet liksom? Ja, men exakt, så att du är en, tänk att du är en termometer. Okay. Och att du är vanligtvis en 20-gradare. Du hänger kring andra 20-gradare. Och sen så plötsligt så får du massa framgång i ditt liv. Och sen så går den upp kanske till 30 grader. Och då, om man har en AC, så kickar ju kanske AC:n igång och sänker den här. För ditt undermedvetna säger att jag är 20-gradare bara. Skulle du säga nu, när du ser i efterhand, att du kanske själv saboterade
För att du här inne var en... Ja, det är ju liksom next level. Och jag kan hjälpa till att tweaka in det så att de som lyssnar också kan ta på det. Det du säger är ju helt rätt. Hur jag ser det, det finns en snubbe som heter Jim Rohn. Ja. Som är en personlig utvecklingsguru. Och han säger, om du får en miljon, bli en miljonär snabbt. Om du får en miljon, bli en miljonär snabbt. Mm. Alltså för att annars så hanterar du inte den miljonen. Exakt. Nej. Så att om du får en mille, då måste du se till att kunna bli ett miljonär mindset väldigt, väldigt snabbt. Mm. Annars kommer den tappas eller försvinna. Ja. Och det är ju det som delvis hände mig då. Och jag har ju fått det här sagt till mig. Ja, exakt. Liksom, jag har läst otroligt mycket böcker. Mm. Haft otroligt mycket bra människor omkring mig. Haft otroligt mycket... Ja, haft en morfar som har försökt etsa detta in i mitt huvud hela mitt liv. Mm. Ändå så valde jag att gå ut och göra det felet själv. Mm. Så det var fotboja, och sen var det peak. Sen brände du allting. Ja, där brände jag kort och gott allting. Och sen tog pengarna... Kom in, de inte där in tog pengarna slut. Ja. Jag har en fråga. Vad tror du dig att du just upplever... Alltså, just du är väldigt tydlig med att jag har haft tre rock bottom och det är liksom så här och så här och så här. Ja. Varför tror du att du har upplevt sådana tydliga rock bottoms i ditt liv? Det handlar inte om ekonomi, även att ekonomi har varit involverad i var och en av dem. Jag tror många gånger att saker och ting har en förmåga att gå hand i hand. Mm. Men det har varit emotionellt threshold. Och för den som inte vet vad threshold är, det är där du når en så djup insikt. Mm. Och varför jag når den insikten i mitt fall, det är för att något jag håller otroligt kärt sliter ur mina händer. Mm. Eller jag blir huggen i ryggen av någon jag minst anade det. Ja. Eller pengarna tar fullkomligt slut liksom, så man bara okej, vad hände? Jag hade jättemycket förra veckan, nu har jag ingenting. Vem ska fråga, vad ska jag göra? Du vet, du bara it fucking over. Mm. Du liksom inser, och i det vet jag idag är det absolut största välsignelsen till, för att det är där drivkraften är som högst. Det är då du skapar progress eller utveckling. Ja, liksom. Det är där du tar beslut. Ja. Men det där kanske du kanske karvar av då en del av det negativa delen som kanske förhållt fast dig till en viss nivå och inte fått dig kanske att ta nästa nivå. Dina tre, kan man kalla det dina tre största insikter i livet? Ja. Så tredje gången inser jag så här att okej, jag gör verkligen inte det jag vill göra. Jag jobbar med föreläsningar, men jag jobbar fortfarande med att försöka hitta en egen modell i en industri där jag säljer andra företagsprodukter. Mm. Där produkten inte är det som ligger varmt om mitt hjärta. Mm. Så jag applicerar ett system och jobbar med människor, men jag gör inte det som är sant i mitt hjärta. Ja. Och det bryter mig ner, det bryter mig mer. Det hade kommit så långt så att jag påverkat min relation och allting. Och hon drar iväg på en livsresa i sitt liv, åker till Australien och grejer. Vi testar varifrån. Där går jag i den här tredje rock bottom och försöker liksom hitta svaret på mitt liv. Jag bodde på Martins soffa just då. Jag bestämmer mig för att boka en biljett till Tony Robbins med pengar jag inte har. Jag tyckte mycket synd om mig själv och hela den här fadderullan liksom. Jag har hållit på i alla dessa år och liksom ingenstans, och här står jag och liksom pengarna är slut och förlorat liksom pengar på börsen. Jag hade mycket självömkan över detta. Mm. Även att det var en av de största gåvorna när man tittar tillbaka då. Vilket lyssnaren ska försöka plocka med sig, att när man är i de här jäkla jobbiga situationerna så liksom kommer de allt som oftast ha ett frö till något bra. Men tror du inte det också, varför man hamnar i de situationerna? Är det inte det för att man har inte lyssnat då på sin intuition, eller att man har inte lyssnat på smärtan man blir utsatt för? Utan kan vara så, och ibland bara hamnar man i dem. Mm. Jag tror med det jag vet idag så är det mer liksom handlar om att leva nuet. Okej, nu är jag i den.
Mm. Låt den vara, allt kan inte vara guld och gröna skogar. Mm. Nu går jag igenom en skittid, eller för mig upplever jag att det är en skittid. Mm. Eller så är det inte så skit, för om jag tänker på ett annat sätt så kanske det är skit. Jag kan ta bara en liknelse där innan jag liksom rundar av den delen. Det är ju faktiskt så här, och nu pratar vi mycket om entreprenörskap och de här grejerna. Tänk en företagare som driver sin lilla tenniskiosk eller sin lilla golfklubbskiosk. Den omsätter 100 000 kronor på ett år. Vissa månader är det snö, men det spelar ingen roll. Den omsätter 100 000 på ett år. Kris kommer och den businessen går ner till 50 000. Den halveras. Och sen har vi en annan gestalt som driver en business som kanske omsätter 200 miljoner, säger vi. Och så kommer det en kris. Och så går den ner till 100 miljoner. Vem är det jobbigast för? Mentalt blir det ju samma. Exakt. Den människans verklighet som driver sitt liv. Och kanske lever sitt liv kring den verksamheten. Han lever sitt liv kring den verksamheten. Vad är det som säger att det är mer eller mindre dramatiskt? Exakt. Men publiken kommer oftast vända sig till och säga att det är mycket värre för dig. Antagligen är det mycket och där på samma sätt har jag blivit väldigt ödmjuk till, vilket är ett jättebra topic att du ställer de här frågorna. För det är inte säkert att du... Hur kan det vara så dramatiskt? Exakt. Nej, men jag menar inte att... Jag frågasätter inte det dramatiska. Jag frågasätter hur du ser på det idag. Men det kanske är jag då som har kanske mer, som du säger, lätt att titta på tillbaka på mitt liv nu och så bara... Det är inte så farligt. Men, ja, men det var ju extremt dramatiskt då. Liksom. Och jag förstår din fråga. Och jag förstår egentligen din fråga. Men jag försöker vinkla ut till de som lyssnar med. Som kommer sitta och tänka. Shit, det är så jävla shitty i mitt liv nu. Jag har förlorat 15 000. Och det är deras allt. Idag är det inte lika farligt om jag förlorar 15 000. För att i förhållande till exakt den storleken med det man jobbar på nu. Men jag har också varit en dag där jag förlorade 15 000 och det var allt. Ja, så att där tror jag, för mig bak där gick jag igenom ett enormt drama och känslomässiga grejer. Och jag hade liksom byggt upp säljorganisationer med 10 000 människor i. Så började du inse, jag vill inte längre göra exakt detta. Jag står inte för det längre. Nej. Och nu ska jag gå ut och berätta det en gång för alla. Och ska starta en helt ny linje. Ja, just det. Ja, det är tufft. Och många av de människorna hade jag önskat. Och kanske en dag kommer komma tillbaka även här också. Men det är liksom ett blivit glapp på 6-7 år. Kort och gott från det första gången man kanske såg dem. Så det var sådana grejer jag bearbetade. En liten intressant tanke runt just där mental motgång som vi pratar om. Den är relativ, den är upplevd av sig själv. Men hur tänker du liksom med mental träning att du blir starkare att ta motgång? Alltså, du tänker de här rock bottoms. Liksom hur visualiserar du det och hur ser du liksom att du ser dig själv bli starkt? Och hur jobbar du med dig själv för att bli starkare att ta motgång? Ja, och det är en fantastiskt bra fråga. Då så har det alltid varit ett flyktväg till mig. I, liksom att hela tiden, det är träningen. Löpa, springa. Alltså hela tiden ha andra saker utanför verksamheten eller businessen. Sen läser jag oavkortat böcker. Jag lyssnar på otroligt mycket liksom inspiration på YouTube och alla kanaler jag kan. Och det har varit min räddning. Och man kan ju ta till flaskan liksom, eller man kan göra det. Ja, det har jag gjort många gånger också. Det ska jag heller inte sticka under stolen med. Men jag är väldigt tacksam över att den största drivkraften i mig har hela tiden den där visionen där framme. Och den har varit starkare. Och vad kan man säga då om det? Jo, det är ju fortfarande vikten A-O. Det är grunden av grunden. Det är liksom veta varför jag gör vad jag gör. Att liksom ha mål som är starkare. Och ibland kanske involvera sig lite. Man pratar ibland mycket om att liksom bränna broarna. Ja. Hade jag inte bränt broarna, då hade man kunnat springa tillbaka. Jag har bränt så mycket broar. Det finns ingen väg tillbaka längre. Men så är det ju. Då måste man ju bara bygga. Det finns ingen väg alls tillbaka. Exakt. Och där är lite min personlighets liksom störning ibland då, som man kan välja att se det eller gåva. Jag vet att det är många människor som lyssnar som kan se olika liksom, man kan kalla det ADHD eller man kan kalla det ena eller det andra. Det är inte det vi ska diskutera idag. Men att också ha en urdrivkraft går att applicera på rätt saker. Absolut. Medans en person utan en urdrivkraft med rätt strategi och bra människor runt sig kan få exakt samma eller större resultat. Det är olika vägar att gå. Men det jag hör här, bara så här, det är så att smärta får oss att göra någonting.
Och att smärta är egentligen neutralt. Ja. Och vi behöver ha smärta. Men smärtan skapas ju här uppe ändå liksom. Exakt, så det beror ju på vad smärta blir, för som dig. Säger, det, är ju, det kan ju vara vad som helst. Som, men jag tycker din fråga är väldigt bra. Mm. För mig så kan jag bara tala utifrån mig själv. Hade inte jag haft böcker om personlig utveckling eller haft verktyg att applicera. Jag har gått till psykologer, jag har gått till KBT-terapeuter. Mm. Jag har tagit till otroligt mycket verktyg utanför som jag har bearbetat mitt liv och mitt företagsamhet. Du har bestämt dig för att hitta en lösning. Jag har bestämt mig för att hitta en lösning. Och har varit en lösorienterad människa, men första gången jag gick till en psykolog, det tyckte jag inte var jättelätt. Mm. Jag gick runt och tänkte att jag kanske är psykiskt störd bara för att jag har gått till en psykolog. Mm. Idag tipsar jag alla om att gå och ha någon att prata med. Mm. Men en fråga där, om du tänker, liksom, för du är ute och inspirerar och liksom får personer att liksom gå ur sina svackor. Ja. Använder du ibland det lite grann som självterapi? Liksom att du ser, finner styrka i det åt dig själv, att hjälpa andra liksom, och även analysera andra och hitta fel hos dig själv som du försöker liksom, jobba med. För jag har insett en sak genom min egen resa, det är att jag är inte felfri. Bara för att jag har lockat upp någonting så har det en förmåga att komma ett nytt problem inom mig själv. Problem på latin heter ju förelösning dessutom, så använder vi det så blir det mer positivt. Men så att liksom livet är verkligen en resa. Livet är en resa inom sig själv. Och erfarenheter är det. Entreprenörskap är en resa. Det är någonting man väljer att göra. Vill man vara entreprenör, räkna inte med liksom att det är liksom någon mjuk, härlig rosenväg till flashy, men liksom det, jag har varit duktig på att fira och så med, och ibland liksom, och det är något jag tipsar människor om att göra, liksom fira små segrar, för då blir det också roligt, men det är liksom, det är en bumpy ride, och vi skulle kunna sitta här och prata i dagar och gå in i liksom sekvenser som har varit drama big time. Jag menar i våran... Sen Strive blev Strive. Mm. Men berätta om Strive då. Det är ju, ja. Nu har du ju... Nu har du kommit till... Om vi speedar upp lite så här nu. Okej. Du har liksom... Från du var 20 ungefär så började du bygga upp en sidoverksamhet. Som du insåg sen att du inte ville fortsätta med. Och du tog kanske beslutet då när du var på din tredje rock bottom att det här är... Ja. Nu skiter jag det här liksom. Ja. Och då åkte du till USA... Ja. Och bestämde dig för att jag har hört att Tony Robbins är bra. Jag åker på hans event. Ja. Och sen startar du Strive. Och vad hände på det här eventet då på Anthony Robbins? Precis innan kom en viktig del. För då kommer min fantastiska idag businesspartner och allt vad det heter. Utan att vi vet vad det heter så kommer hon efter hon har varit i Australien, kommit hem. Och en vecka innan jag ska åka så kommer hon att säga att hon är bra. Och jag minns det som igår. Jag plockar upp henne i bilen i Jönköping. Hon kommer in. Hon ser lite sådär. Det är någonting. Mm. Så vänder hon sig om och så säger hon. Det är något jag måste berätta. Och jag bara sitter tyst. Och hon säger. Jag är med barn. Vi skulle åka från Jönköping till Stockholm. Jag får ur med en grej. Vad tänkte du då? Jag vet inte vad jag tänkte. Det enda jag sa. Det var. Är det okej om jag svarar om en stund? Bra. Och jag svarade första gången när vi kom till Norrköping. Så då förstår ni länge det var tyst i bilen. Är det vad du skulle förespråka att man gör idag? Sitter en och en halv timme tyst i bilen och tänker... Ja, så man inte säger något som man kanske inte kan stå för. Så, för det var... Det är väldigt... Alltså, det där är under så här, det kan man ju dra till många paralleller. Att det var många gånger man... reagerar i effekten då, alltså så här att man, fast är inte det lite som att gå upp på altaret och vänta typ 30 sekunder på att svara? vad sa du då? Nej, jag vet inte ens vad jag sa när jag öppnade mun, då började vi nog bara men prata. Var det inte bara för det backstory, det var väl inte egentligen, ni var inte ihop väl? Nej, så att det var väl inte... Nej, jag förstår det, men jag tänker ändå att men man skulle också kunna säga att vi på sätt och vis var ihop, för att vi har varit som
vi liksom, vi känner varandra väldigt, väldigt, väldigt väl. Men startade du Strive med henne sen då? Nej, Strive fanns ju egentligen innan. Det bara att då hette det Today Academy. Okay, cool. Strive konkretiserades i hela denna processen. Egentligen. Och i den här Tony Robbins-resan. Vilket jag delvis också hade bestämt. Mitt mål med att åka till Tony Robbins var att få svar på min livsfråga. Och träffa människor. Vad var det för fråga? Det är många frågor. Ja. Men vad var det för fråga då? Livsfrågan? Kommer jag till. Mm. Okej, okay. Så vad sa du då till henne efter den halvtimme? Nej, men då började vi nog prata om, jag minns inte ens vad jag sa. Då började vi prata om det faktum att hon är gravid. Ja. Jag vet att jag vid något tillfälle sa, är du verkligen säker? Och liksom, då får du ungefär blicken. Hallå. Men kände du direkt att du ville behålla det? Eller att, hur kände du då? Ja, innerst inne så kände vi båda. Att det är det vi vill göra. Det var även att liksom det när du sitter där så är det en sån otrolig mental förändringsplan som bara går i ditt huvud så här. Och du vet inte ut eller in, men vi var väldigt säkra båda två direkt att det liksom det här ska vi ha. Och det är ju, om jag nu ska tipsa till alla er grabbar här, det absolut bästa som kan hända. Jag vet ju, vi surrar liksom om barn. Det är ju, jag ser ju det som en mardröm, ja, liksom, som jag helst vill skjuta fram. Ja. men du är också väldigt noga med vad du väljer att prioritera din tid. Ja, men det är det jag är mest rädd för. Heller inte. Så för att speeda fram då. Jag hade innan det konkretiserat, jag ska till Tony Robbins, jag ska få svar på min livsfråga. Mm. Där ska jag finna människor som sannolikt, för det är ju det jag hade fått höra av människor jag pitchade det jag ville skapa till i Sverige. Att tänk inte så stort liksom. Det, hallå, börja smått. Vilket delvis är bra. Men allt händer av en anledning. Så jag drog dit. Och tanken med att vara borta i 6 månader ändrades ju. Och in på det här eventet i alla fall. Och där står 5000 människor och ravar. Och jag har aldrig sett något liknande. Aldrig sett något liknande. Jag bara står där, jag bara känner liksom hur det bara där inne. Helt blown away. Och det här är inte till vanligheten att du betalar liksom $5,000 för en biljett. Och anledningen till att jag säger det inte för att prata om att han investerade $5,000 i en biljett, för det var på mitt Eurocard och jag har ungefär 50 000 i kredit där, så det var inte mycket fetare än så. Att jag tog en av mina livlinor liksom och brände det på ett PU-event. Personlig utveckling. Men! Så jag var determined när jag kom in där. Och det är så det kan, jag kan upplevas ibland. Så att in på det här eventet, dag 1. Tony Robbins kör intervjuer med allt och alla. Och varje gång jag har intervjuat någon så räcker jag upp handen för att jag vill ställa min fråga. Och det gick dag 1 och han väljer alla andra och du vet, man räcker upp handen och jag börjar springa fram framför det här TMB-teamet och han har så här rakade, stora, muskulösa människor som går efter honom ifall folk kommer hoppa på han. Och på tredje eller fjärde dagen så liksom börjar de dra mig tillbaka liksom. Du får inte vara här framme, fattar du det? Och jag försökte vinka för att få hans attention. Och många gånger tänkte jag, alltså jag skämmer ut mig här. Men jag fortsatte. Han valde inte mig. Jag fick inte chans att svara. På fjärde eller femte dagen, så i alla fall så kommer en sån här perfekt intervention. Och det är en kvinna som berättar någonting om sitt liv. Och jag bara, nu. Jag vet varför att jag har fått vänta till den här dagen. Det är nu jag ska ställa min fråga, för allt kommer lösas upp liksom då. Det kommer liksom, jag kommer inte behöva förklara mig. Jag är inte jättebra på engelska. Utan det kommer vara helt perfekt. För hon har redan lagt grunden. Och jag räcker upp handen. Och han väljer en annan. Jag bara sjunker ner. Och bara tänker, nu skiter jag i det. Alltså, nu ger jag upp. Då drar de på high-end-musiken där inne. Och han bara, no, it's not you. Säger han. Så bara, du. Och har ni sett dömmare när han är kär i den här tjejen? Han bara, finns det en chans? Hon bara, nej. En på 1000 då? Hon bara, nej. En på miljonen då? Nej. Ja, men typ en på miljarden. Kanske. So there is a chance. Så dum som han är liksom. Räcker upp handen igen. Och han väljer en annan.
Och nu undrar ni, vad hände sen? Här gör musiken igen. Och sen rätt som det så säger han till den här personen, it's not you. Så jag bara, okej. En gång till. Och rätt som det så bara, you! In the back! Han pratar ju så, ja. Me? Yes, you! Och jag bara, holy moly! Vad gör jag nu? Och bara kameror och allt överallt. Och jag liksom bara stannar fram min svengelska. Och han bara, tell me who you are and tell me what you do. Och du vet, bla bla bla. Så jag fick en liten chans att berätta om min lilla vision. Och ibland är det bara konstigt att saker händer. Kunde lika väl valt någon annan som de valde alla andra dagar. Men vad sa du då? Vad sa han till dig? Nej, men så jag fick berätta lite om idén då med Strive och allting. Och sen ställde jag min fråga. Och det han säger då, kort och gott så säger jag, vem behöver förändras? Han bara säger, you motherfucker. Vadå det du frågade? Så han skickar upp mig i mitten inför alla dessa 5000 människor och ger mig micken och så säger han bara, scream. Och jag har 8 stämbandsoperationer. Du vet, jag var hes redan så det räckte efter den. Och jag vågar inte ens skrika för jag är så rädd att förstöra min röst. Och jag vet inte fan vad som hände, ursäkta jag svår. Jag bara tog den där jävla micken och bara, fick sån jäkla magkraft, vet du. Så det läkte ju typ hela processen. Men jag lärde mig ju prata från magen efter det. Och bara skrek allt vad jag kunde. Antonija också. Ja, vi står fram. Det finns bilder på min Instagram. Vi bara står så här och skriker mot varandra, vet du. Och hans huvud är ju större än hela mig, liksom. Hans huvud är ju som... Han är stor, va? Han är stor som fan. Och nu vet jag att ni blir jätteförbannade på att jag inte kommer säga vad frågan var. Anledningen till att jag många gånger väljer att inte säga det, det är för att efter kom det fram ungefär 300 personer och tackade för att jag ställde den frågan. Mängden killar. Därför han tog dig. Kan vara så. Och det är ett av mina absolut största frågetecken i mitt liv. Och den är så viktig, den frågan, så att många gånger så väntar jag in att personen är mottaglig för svaret när jag berättar vad frågan är. Jag kommer berätta den. Under kvällen. Kanske, till någon av er, om det känns. Annars så kommer jag bygga i våran Strive-app. där jag bygger upp det. Okej. Det respekterar vi, men berätta om Strive nu. Okay. För det, nu har vi varit på linan här länge, alltså. Ja, ni är nyfikna. Ja, vi är nyfikna. Okej. Så, var på en som kommer fram till mig, är koreanamerikan och heter Greg. Okay. Han bara, I like you. Och några veckor senare bjöd han mig till New York. Mm-hmm. Och Strive föddes på riktigt. Så jag fick även besvarat min fråga. Och jag fick en person. Precis som i Facebook-filmen, du vet när han dyker upp där. Så bara, kom det en till. Och ja, jag tror på, inte på coincidence. Jag tror på att om man manifesterar grejer och tror och tänker. Så kommer de. Tidsnog. Och det är ett av mina livsmissioner, by the way. Så jag har tänkt från allt det där jag ska ägna mitt liv till. Att testa det som står i alla böcker. Och sen vända sig tillbaka. För det finns så många människor. Och vi är redan fortfarande i den positionen. Som tänker, kan man verkligen nå dit man vill i livet? Mm. Så det ska bli väldigt kul att se om det funkade. Men hittills så har jag blivit, men det har tagit många år emellan, väldigt positiv till att saker händer, svar jag. Så, Strive. Strive, jag har, som jag berättade tidigare när vi började föreläsa och inspirera och motivera andra, så får människor drömmar. Och många gånger är det deras egna drömmar, det är ju det vi vill. Mm. Och jag har alltid sökt inspiration och motivation från källor, och jag tyckte att det har varit väldigt svårt att finna inspiration och motivation som är från människor som är verkligen i den situationen jag är. Mm. Oftast lyssnar jag till någon på Framgångspodden, och jag älskar Framgångspodden eller andra poddar, och de är superrika eller superkända, och
Idag vet jag, men när jag var ny i min karriär och jag vet människor som är nya i sin resa på att förbättra sitt liv på ett eller annat sätt. Då är det så lätt att tänka, ja det är lätt för hon att säga. Eller ja det är lätt för han att säga. De har ju det så bra idag, eller de är ju så. Och när jag satt och knepade på allt det här så tänkte jag, nej jag vill skapa en community där människor lär människor. Där med hjälp av teknologi du kan ställa dina frågor som du har i den stund du är i livet, inom vad den är. Precis som det jag pratade om från början, sanningen, när du berättar sanningen så blir det oftast mycket, mycket, mycket bättre. Och i en värld som vi är idag där människor lägger upp på Instagram och liksom man filtrar och all den här ytterligheten, så tror jag att det finns rum för att bygga sin profil med berättelser från sitt liv. Så att vi skapade Strive. Så Strive är en storytelling community, både för professionella men också icke-professionella. Det spelar ingen roll vart ifrån du är. Och varje gång jag tänker på det så tänker jag att det vi gör med Strive är att det finns en del människor, de bara äger en grej. Och det är deras story. Det kanske till och med är deras mest dramatiska story. Och vi ger den personen en möjlighet till att berätta den, få royalty per spelad minut. Och kanske kan de förändra sitt liv och andras liv genom att berätta den. Vi har människor som är kärleksstories. Vi har människor som har kriminella stories. Vi har människor som har framgångsstories. Alla typer av stories från vem du vill spela. Ingen roll vad du gjort innan. Alla kan komma hit och berätta sin berättelse. Den plattformen håller vi på att bygga och kommit en bra bit på. Det är Stripe. Coolt. Och med en kombination av sedan resor, event. Jag använder ordet community. Vi är en grupp av människor. Och enda skillnaden på mig och alla andra är att jag bara en fot in på organisationssidan. För att jag såg ingen annan som började tänka på att starta det. Så jag tänkte vi startade. Så vart är ni i resan nu? I resan nu så är vi att... för ungefär då, jag måste bara ta en liten back... history till det, väldigt, väldigt quick. Ungefär när jag lärde känna Mikael Hockenen, det var ju samtidigt som jag hade varit i USA och träffat Greg då och allting. Och åkte till New York, han hjälpte mig att paketera. De driver en jättestor liksom merchant bank, kallas det, liksom en investresursbank i New York. De jobbar normalt sett med bolag som gör serie C och serie D investment rounds. Så att jag är inte deras priotid. Men jag fick... greppa lite på det kring ett finger och fått lite tid och hjälp att paketera. De hjälpte mig att lägga upp grunden. Vi gjorde en liten seed-investeringsrunda bland vänner och bekanta för ungefär då, strax efter där, på ungefär 1 miljon. Och med de pengarna tog vi och började bygga den här plattformen och paketera konceptet fram. Och det har gått jättebra. Och vi har hållit oss levande på det. Vi fick lite stöd från Almi också som vi sökte. Vilket man kan vända sig till. Och vi har byggt färdigt våran Wave 1 av våran app. Som kommer finnas i App Store om ungefär 5-10 dagar. Dock kommer det inte finnas någon registrera-knapp. Utan vi kommer ge ut lösenord och göra användare till de som är storytellers. Så vi har rekryterat nu, eller involverat, ungefär 100 storytellers som nu håller på att skapa sina berättelser enligt en plan vi har. Vi har gjort ett samarbete med en person som heter David J.P. Phillips, som många har sett på kanske på YouTube eller på TED Talk. Han är ett av världens mest lyssnade TED Talks på how to master presentation eller powerpoints och genom storytelling då. Så att människor bygger just nu då sina berättelser på ett jäkligt coolt och epic sätt. Vi lägger på bakgrundsmusik och gör det riktigt fränt att lyssna på. Och vi fyller nu den här appen fram till årsskiftet då med berättelser. Och så lanserar vi den januari 2021 till allmänheten då. Och vi har haft några månader nu där vi har faktiskt börjat tjäna lite pengar och jobba framåt. Så att där är vi nu och ja, framtiden spännande ser resa väldigt, fram. Väldigt, ja, väldigt ljus ut. Hur ser visionen ut och vad vill ni göra?
Nej, helt klart så har, nu är jag ju väldigt stortänkande jämt. Men nu fick jag ju faktiskt frågan vad visionen är, så låt mig get on it. Nej, men vi blir världens absolut största storytelling community. Och ge människor ge en möjlighet till människor att berätta sina berättelser. Och det tror vi kan hjälpa otroligt mycket människor som går i specifika problem eller söker lösningar världen över. För att, och med hjälp av teknologi kan vi matcha då att detta kommer lösning, problem, matcha med varandra. Men, on stage, ja. On screen. Ja, on stage, on screen brukar vi säga att alla vägar leder till Rom. Det finns en pipeline med fysiska event och... alla vägar leder till Strive. Alla vägar leder till Strive. Men det blir ju liksom som att typ Instagram, fast istället för att bygga på en yta där man ska hela tiden tro att allting är guld och gröna skogar... Ja. Så får du istället verkligen speak your truth och få lyssna på folk som faktiskt gör det. Och det känns ju mycket, det känns som att folk skriker efter det mer än någonsin faktiskt. För den som tittar på detta klippet om 3-5 år så kommer det gå till ungefär så här när man träffar någon i en bar eller på gymmet. Så byter vi normalt sett, men har du Instagram, har du Facebook, och så tar jag det. Varför tar jag det? För det enda jag är intresserad av är att gå hem och bygga med en liten djupare bild av vem du är. Vad har du för bilder? Vilka barer brukar du hänga på? Vad dricker du för något? Det här. Inom 3-5 år så frågar vi också varandra, har du Strive? Frågan efter där kommer vara, har du också en berättelse där i? Och förhoppningsvis säger väldigt många människor, ja, det har jag. Jag ryser lite. Och då kan jag gå hem och få höra en sanning om hans liv, eller något sårbart som exakt, han berättar. Något äkta, liksom. Eller något äkta. Mm. Och på så sätt kan jag bounda och djupa. Och jag tror att det behövs i samhället av ytlighet som idag är. Verkligen. Så jag brukar säga så här. Mark Zuckerberg, han tog alla online. We bring them back. So that's our mission. Boom! Kul! Ja, men vilken imponerande resa och... verkligen inspirerande och en feel-good-produkt som man vill ska lyckas. Ja, tack snälla. Tack snälla. Ja, jag är väldigt glad för och alla de fantastiska människorna som jobbar med oss. Och, det är verkligen kul. Vad behöver ni för att ta er dit? Mm. Det är en bra fråga. Det kommer behövas en hel del, givetvis, längs resans gång. Men just nu fokuserar vi på att... med tanke lite på hur jag har jobbat innan, så jag kallar det gräsrot. Vi har hankat oss fram, byggt organisationer förr, utan liksom hysteriskt mycket kapital. Så vi följer den modellen så gott det går. Och kommer göra det och kommer sannolikt även kunna lansera detta till allmänheten någonstans under nästa vår. Då kommer vi göra en lite större modellinvesteringsrunda. För att egentligen bygga hela det här affärssystemet som kommer behövas för att driva allt ifrån royalty-modellerna till en hiskigt massa vi har en häftig funktion i som jag inte kan gå in så mycket på idag som handlar om att du... Ja, men det kan ge lite. Som handlar om att du kan göra en analys. Och då ställer appen dig lite ledande frågor. Koppla till dina vanor och ekonomi. Och den kommer ge dig en rapport på slutet som säger att kort och gott, du spenderar så här mycket på detta. Du säger själv att det här inte är så bra för dig. Mm. Är du beredd att göra någonting åt det? Och utifrån den informationen och det har vi skapat en riktigt cool modell. För kan man få då liksom massa stories då baserat på som matchar... den, kan inte i detta läget säga mer men jag kan tänka mer. Jag bygger upp mitt eget Strive i huvudet. Något som vore coolt med om man fick så här personlighetstyper som matchar väldigt bra med varandra, så vet man, det var coolt. Ja. Men den finns med redan, så man, när man trycker på något som heter Strive i appen så ser man en liten text om detta då. Och det är väl det jag tror är en
en riktigt häftig funktion som kommer göra skillnad i människors liv. Så att ja, där är vi nu. Och givetvis sen efter det är irrelevant kanske att svara på den frågan i nästa steg. Ska vi gå jorden runt, så kommer vi behöva otroligt hysteriskt mycket fantastiska stories från otroligt mycket människor. Ja. Det var det jag tänkte på också. Just användarbasen. Hur mycket behöver ni inom typ 2 år? Hur många användare räknar med att få in? Nej, men om man tittar nu, vi har ju både de vi kallar då inspiratörer eller storytellers. Så om vi bara tittar fram till jul, så ska det finnas 500 berättelser i alla fall på appen till årsskiftet. Jag ser ju att vi inom 24 månader är över 1 miljon aktiva användare. Mm. Och resten sen kan vi ta i ett annat rum. Eller? Men det är ändå intressant att se, om man tänker, det är en enorm vision. Vilket jag tycker är sjukt inspirerande. Så jag älskar ju, oavsett hur det går, när man verkligen går ut och plockar upp och säger, det här ska vi göra. Så här, believe it or not, liksom. Och det skulle vara kul att höra. För mig är det roligt när många pratar om, när man målar upp en vision, så börjar folk, ja, men vad ska ni göra för att nå dit och vilka affärsmodeller då? Och jag är tämligen övertygad om att får man en bra produkt i marknaden och har ett väldigt driv och en väldigt klar linje vart man ska, så är den dummaste frågan man kan ställa sig, vad har ni för affärsmodell? Ja. För har du ett kundvärde, så har du en affärsmodell. Ja. Sen är det ditt jobb att sen fundera på hur du ska kapitalisera på det. Ja. Så ni kan trycka på ännu hårdare. Men det skulle vara kul att höra vad du ser för potentiella liksom, motgångar som ni kommer ha. Liksom, för det är också någonting som är kul att höra om du sen får se framåt om 5 år när du svarar på den här frågan nu. Ja. För det är helt omöjligt att veta, men ändå, man har ändå en idé om det. Ja, och det har jag. Och det var lite vad vi rundsnackade lite om för en stund sedan innan vi satte oss här. Men en av de absolut största motgångarna jag tror vi har, det är ju då 1. Hur kan vi, baserat på den modellen vi har, att här kan du bygga en berättelse. Mm. Den kan generera en intäkt. Mm. Den ska alltså på något vis vara kombineras med att hur ska vi kunna se att människor gillar den eller gillar den inte? Mm. Så vi har en värdegrund av att våra användare inte ska få mental ohälsa på vår plattform. Mm. Det ser jag är en motgång eller en svår puck som vi kommer behöva jobba till. Hur kan vi göra på det sättet så att inte människor jämför sig på ett negativt sätt med att oj, nu har du släppt din story och den har 700 visningar. Och du har släppt din story och den har bara 15 visningar på 3 månader. Ta bara bort antal visningar. Ja. Nej, men det är typ det. Mm. Och ja. Så får man se sin resultat i pengar bara kanske då. Men det blir samma sak. Jo, men inte för andra att se. För jag känner faktiskt... Det kan bli ett mindre press om man inte vet att alla andra vet. Ja, det. För att jag är i teststudien i Instagram. Ja. Där de har tagit bort likes på min Instagram. Ja. Sen det som måste man ha väldigt många likes för att komma till test. Nej. 20 000 för bilden, så det är liksom gold redan där. Tvärtom, utan alltså jag, det har varit jättejobbigt liksom att man ser hela tiden exakt hur många likes det blir. Ja, men du jämför ju självklart direkt hela tiden, men nu när det försvann, då blev det, kändes det 10 gånger lättare för mig att posta ett inlägg. Ja. Då blev det så här, ja, jag fick några likes, men jag har inte ens själv koll. Men, och jag vet att ingen ser det ändå. Fast egentligen ser ju folk det. Jag har bara en testprodukt. Men jag mentalt är inte i bubblan. Liksom. Ja. Utan när jag scrollar ner så ser jag alla som equals. Mm. För innan så sätter man alla på en lista typ. I huvudet. Men hur ska ni göra det? Hur ska ni tackla det? För även om ni gör det, så kommer ju ändå, om det blir tillräckligt stort, folk trycka in i er plattform och få ut information. Det krävs givetvis otroligt mycket tanke kring detta, och det är liksom, i detta läget nu för vi ju den dialogen, och den är ju en av både de viktigaste puckarna vi diskuterar. Men så viktigt jag har inget rent svar på det här idag, men jag är övertygad om att vi kommer hitta bra lösningar på det. Steg 2 som jag ser också som en motgång, jag vet inte. Eller hur menar du, Erik? Menar du egentligen riktiga bumps in the road? Du kan definiera egentligen
motgångar både personligt men också framförallt för bolaget och liksom, alltså, en kombination. Ja. Det hänger, för mig hänger det ganska mycket ihop. Det finns en del intressant tecken om man pratar om det. Det finns många som pratar om att ja, men jag vill bara att vi ska prata om bolaget för det är dit jag ska pusha liksom, och så, eller när jag ska prata om mig själv. För mig en väldigt entreprenör som brinner av sin vision, det är väldigt attached för mig. Ja. För mig är det även liksom, det är en enhet. Ja. Nej, men då en motgång som vi kan gå tillbaka till mig, så är det så här att jag drömmer om att Strive ska vara inte ett bolag som är styrt och ägt av bara investerare. Och man vet också att man kommer behöva likviditet. Framförallt om man inte nödvändigtvis, vi kommer behöva det på det sättet. Man kan fortsätta bygga gräsrotsmodellen och det här. Men i dagens läge kan du också med resurser bygga otroligt mycket snabbare med teknologi och satsa jättehårt på det. Så det är en boll där jag ser som en svår puck. Hur kan vi få communityn istället kanske vara den stora ägaren på något vis? Det är sådana saker jag funderar på. För då skulle du kunna få en helt annan hjärta som genomsyrar organisationen. Så då kan det bli, eftersom jag har de tankarna, så kan det ju bli en motgång just till om man vilka investerare etc. man ska ha. En annan motgång jag ser, eller en svårighet, givetvis, vilka människor ska vi ta ombord? Det är... Men alltså, det är rätt intressant just det med människor. Alltså, det är ju det allt bygger på. Så här. Ja, människor... Nu tänker jag mer kanske på organisationsmässigt. Liksom. Nej, men jag menar det är det enda du egentligen gör som entreprenör. Nu har jag generaliserat, det är inte det enda du gör. Men det är ju det viktigaste du gör. Det är ju att engagera människor och rätt människor. Som anställda, som kunder, som investerare. Det är ju det du gör. Det är hjärtat i det. Och se till att de förstår var vi ska gå någonstans. Se till att de är på samma linje som du. Och att man har samma energi. Och att man... Ja. Ja, exakt. Ja. Mm. Men du har kommit lite längre i den resan och du kanske kan hjälpa mig. Vad kan förvänta mig? Nej, men det är en superintressant fråga. Men det är liksom i min värld. Alltså, det är en jätteintressant exercis att göra. Alltså hela tiden. Mm. Alltså oavsett var man är. Liksom, om man precis har börjat sin resa eller... Om man har kommit väldigt långt, för det är exakt samma frågeställning. Ja. Det är bara att du levlar upp eller är vi annan. Vi pratade om det tidigare. Det är olika starting points och olika perspektiv. Ja. Men det måste man också komma ihåg i resan att du levlar ju också upp om det går framåt, oavsett eller sidled. Alltså, du måste levla upp för du får större ansvar, du får större problem. Och de kan kännas lika tunga, men det bygger ju på att du levlar upp mentalt. Och gör du inte den mentala upplevlingen... Ja. Så kommer du inte bolaget hänga med. Och är det så att bolaget drar på och du inte levlar upp, så kommer det förr eller senare krascha. Det är ganska övertygad om. Och där är ju en väldigt intressant... Så himla sant. Alltså. Men vi pratade om det, igår. Jag sa till Gustav då att alltid en flaskhals i ett bolag är ju ledaren. Eller ledningen. Liksom. Eller ledningen. Läser ju mycket böcker och läser böcker om startups, och även att jag inte ser oss riktigt som en startup längre. Vi har hållit på i många år, även att liksom själva Strive-idén konkretiserades kanske inom en treårsbas. Det ett steg vi gjorde för ungefär, ja, det är ju 1,5 år sedan, det var ju att vi var på väg och var ute och frågade efter ganska mycket pengar. Och ibland händer saker av en anledning. Det var både trevligt och otrevligt att vara ute i de här söka pengarrummen. För har du inget riktigt proof of concept eller någon traction, så kan man ju få höra ett och annat också. Vem tror du är, och du vet, det ena med det tredje. Och i det så puttade det faktiskt tillbaka mig till de mjuka värdena. Jag var på väg en stund och insåg liksom så här, ja, om vi får in otroligt mycket kapital nu. Någonstans tror jag, fortsätter du fråga, ja, då hade vi fått det. Även på det stadiet också. Det jag ser många startups och många andra bolag, det är att få ofantligt mycket resurser i form av pengar och grejer. Jag kan gå och anställa dig. Ingen har något riktigt system, utan jag förlitar mig på att du bygger systemet. Du bygger där, och så går in massa människor med hög kompetens. Men också, skulle pengarna ta slut, då kanske inte det där hjärtat och kulturen och alla de här grejerna byggt. Och då kraschar det ju, eller så får du tillväxtverk, att det växer så otroligt mycket. Men du till slut
har inte människor kompetenta nog att ta hand om allting, för du laddar på med så mycket gas liksom. Det bara brinner. Vad säger du om det, Erik? Nej, men det är en superintressant grej, men vi gick ju ganska länge utan att resa kapital. Och det gjorde ju att man fick en enorm respekt för pengar. Man får ett enormt respekt för fokus. Och sen så handlar det mycket om i min värld att verkligen liksom, förstå vilket värde man har som bolag. Så att man liksom inte får hybris som bolag. Utan att det vi ska göra nu är att liksom tillföra ett värde till kunden. Och liksom, vidare i vårt fall göra en omställning för samhället. Till liksom, miljömässigt korrekt. Och det är det vi tillför. Och vårt mål har alltid varit 15 år framåt. Fortfarande 15 år framåt. Mm. Och liksom att hela tiden tänka på allting. Hur når vi dit? Och det mindsetet tycker jag är väldigt intressant att jobba med. Jag tycker det är extremt inspirerande att höra det du berättar om. Med din resa. Liksom med de här bitarna. Med liksom motgångar. Och liksom att, något som är väldigt värdefullt i alla fall för mig. Är att när det är väldigt tufft. Mm. Tänk hur kommer det här upplevas om 5, 10, 15 år? Ja, exactly. Att verkligen liksom, det är extremt svårt och tufft att tänka så. Men du ska vara detaljfokuserad när det går dåligt och är tufft. Ja. Du ska vara där och jobba. Ja. På en veckas varsel. Men du måste tänka 10, 5 år framåt. Ja. För gör man inte det, då det blir för jobbigt att bära och du tar felaktiga beslut. Så är det. Och där tror jag vi var på väg en stund in. För jag var så ny i allt detta och jag hade liksom jättemånga röster runt omkring mig som är liksom kraftfulla. Jag hade liksom mina amerikanska partner som normalt sett jobbar med de här jättestora runderna. Och det är så lätt att liksom gå in i det där. Och jag är så glad att jag fick tillbaka mitt fotfäste och drog av bromsen där. För det jag tänkte i mitt huvud var, okej, okay, vad spelar du? Här går vi runt. Innan, om inte jag kan gå ut och fråga en människa om de kan berätta sin story för mig och spela in den. Om jag inte kan gå ut och hämta 2, 3 och 4 och sen ställa mig nästa fråga, vill du lyssna på den? Om inte jag kan göra de momenten först innan jag ens liksom reser kapital och allting, då ska vi inte göra detta. Så vi bara drog handbromsen fullt tillbaka. Fokuserade på hur kan vi ta in värde och skapa, för det är det vi gör. Vi tar in värde och skapar värde med värdet någon annan berättar. Paketerar detta, börjar göra den processen. Och sen, jag vet bara, vi satt och tittade på att bygga in ett affärssystem eller ett CRM-system. Där jag var ute och snackade med lite folk och liksom, det kunde kosta 1 miljon och bygga liksom en sån modell utifrån exakt vad jag satt och sa i mitt huvud hur jag ville ha det. Och så hittade jag bara istället något som heter Airtable, det kanske någon har talat om. Airtable, Zapier och så lite hacks liksom. Och så lite hacks. Och så satt jag nere i Spanien och knackade ihop ett eget system som vi idag bygger hela våran. Så det är 5 personer som sitter och jobbar med detta systemet och hanterar stories, automatiska mejlutskick, funktion och driftar liksom en hel på någonting som kostar mig $89 i månaden. Och det är väl någonting jag får rysningar när jag tänker tillbaka. Det är så lätt att framförallt i dagens ekonomi, för det finns så mycket resurser där ute, det finns så mycket pengar, det finns så mycket liksom, teknik och grejer. Och det är lätt att bara hamna i det här. Ja, nu ska vi bara göra detta och så ska vi bara gasa. Bara stanna upp en stund och bara bygga en fundament. För det är nu man kan säga då, okej. Okay, om vi stoppar in $1 där, då kan det komma ut $1.50 där. Liksom, gör så. Då har du någonting att skala på, liksom någonting att bygga från. Så jag är väldigt fast glad. Det, är ju, det, det går säga, lite hand i hand det du pratar men det, om. Du måste ju veta din grundaffär, eller du måste ju veta, som vi pratade om i basten, alltså här att man går loss i att man har en grym idé. Men den grymma idén måste ju finnas så här, hur ska du monetarisera den, eller hur ska du skala den, eller hur ska du etablera den? Alltså det, som du säger, det finns obegränsade pengar, men det är ju inte pengar som är framgång. Det är bara ett verktyg. Så du måste ju ha koll på grundgrejerna liksom, oavsett vad du gör. Och det är det. Man ska inte underskatta kraften i att vad det än är för business eller vad den som lyssnar än önskar bygga upp. Kraften i ett sälj. Eller en produkt. Okej, nu gjorde vi en denna månad. Okej, vi gör 2. Du vet. Det är fortfarande det, för det var det jag också märkte när jag var ute i så fall och frågade efter också kapital. Vad är det investerarna överlag? Och man hör alla dessa stories av dem som liksom bara på en PowerPoint reste X miljoner kapital. Men det är min stora erfarenhet fortfarande, vad är det de vill se? Säljer du något? Gör du någon skillnad?
vad händer med produkten? Vad händer när den kommer dit? Så att liksom det är ju verkligen en key. Jag tror att en till sak som är betydligt mer aktuellt idag än vad det var för bara 10, 15, 20 år sedan är ju verkligen liksom, det kanske inte alltid varit sant, men ännu mer nu. Med liksom why. Liksom, vad ska ditt bolag uppnå? Ja, men om jag själv skulle investera någon gång i framtiden i något annat bolag så hade jag ju liksom, hade jag inte fått ett bra svar på den frågan så hade jag struntat i bra business case där. För det är liksom någonstans i grund och botten har man den för att verkligen bli framgångsrik. Och om vi nu pratar i alla fall både finansiellt och lyckas som bolag, det vi pratar om nu, så tror jag liksom en stark vision är trumfar i praktiken allt. 100%. Superkul verkligen. Ja. Extremt inspirerande. Ja. Tack. Ja. Kul. Ja, grymt. Tack Andreas. Och vill du som kollar se fler liknande intervjuer så släpper vi våra avsnitt den 10, 20 och 30 varje månad. Så glöm inte att subscriba och följ oss på Instagram, casualbusiness.se. Och lite snabbt om Gustav och mig. Vi har drivit bolag i princip hela livet och känner att nu är det våran tur att ge tillbaka. Vi har skapat Casual Business för att inspirera och motivera Sveriges unga drömmare, framtida entreprenörer och visionärer till att våga göra mer. Men samtidigt så är det inte alltid lätt att driva bolag. Vi vill visa den sanna bilden från Sveriges mest framgångsrika entreprenörer om hur det faktiskt är. I motgång och framgång, ur askan och in i elden för att du ska lyckas på din resa. Och om du vill veta mer om Strive och lyssna på deras fantastiska historier så kan du ladda ner Strive-appen på Google Play och App Store.